På många olika sätt kan man bese en entreprenör, men låt mig ta fem viktiga faktorer. Jag är fruktansvärt tävlingsinriktad. Man måste också vara oerhört flexibel och ändra affärsidén hela tiden. Jag tror man måste vara väldigt osentimental och blixtsnabbt stoppa projekt som inte flyger. Alltså när jag och O omger sig med de absolut bästa kollegorna och medarbetarna. Och så fort som ett projekt har rätt bemanning, släppa det till någon annan och gå vidare till nästa grej. Det viktigaste är nog ändå att vara otroligt uthållig. Det är hela tiden tre steg fram och ett steg tillbaks, i bästa fall.